Anställd bryter tystnaden om Daniel, berättar sanningen i direktsändning. Prins Daniels anställda tar plats i direktsänd TV och talar ut om det allvarliga problemet. Prins Daniel jobbar som bekant hårt i kungens tjänst och hans stora hjärtefråga är hälsa och rörelse. Det var också anledningen till att han lanserade Generation Pep 2016, vars syfte just är att få unga att röra på sig mer. Varje år släpper organisationen också Pep-rapporten, och nu tar Daniels anställda plats i direktsänd TV och talar ut. Prins Daniel tog kontakt själv. Generation Pep har idag 12 anställda som alla jobbar hårt med verksamhetens syfte, och här hittar vi också Carolina Klyft. Hon värvades faktiskt redan innan organisationen ens lanserats, och det var prinsen själv som tog kontakt med friidrottaren. Det var prins Daniel och hans hovassistent som hörde av sig och bad om ett möte. Jag blev jättenyfiken såklart, har Carolina tidigare sagt till Femina. Han presenterade idén och jag kände direkt att det låg mig nära. Hållbarhetsfrågor var ett område jag bottnade i och där jag kände att jag kunde påverka positivt. Sedan dess har Carolina jobbat nära prinsen och i egenskap av Generation Peps verksamhetschef gör hon många intervjuer där hon berättar om prinsens och hans organisationsarbete. Så är även fallet nu när den årliga Pep-rapporten släpps. Men dessvärre är det ingen rolig läsning, och nu träder Carolina fram med resultaten. Daniels anställda i sändning. I Nyhetsmorgon får vi se Carolina och Majblommans generalsekreterare Åse Henel prata om rapportens fokus, vilket är ekonomisk ojämlikhet och hur det ökar hälsoklyftan bland barn. Carolina säger att slutsatserna ger henne en klump i magen. Rapporten visar att den ekonomiska hälsoklyftan slår mycket hårt mot barn som lever i utsatthet. Det känns i magen. Och tänk då bara hur det känns för alla de föräldrar som vill ge sina barn bästa förutsättningar, men som inte har möjligheten, för det finns massa hinder i vägen. Samtidigt kan Carolina se att det finns något typ av ljus i slutet av tunneln. Det är klart att när man läser det här och man ser siffrorna, då känns det ju tungt, men samtidigt måste jag säga att det känns som vi ändå får gehör också från flera håll kring att de här frågorna är en samhällsfråga, att man behöver ta dem på allvar. Men sen räcker inte det, utan vi behöver med modigt ledarskap där man kliver fram och tydliggör ansvarsfördelningen för de här frågorna.